Hejsan, Philadelphia-kyrkan i Örebro! Jag heter Mikael Grenholm, jag hade så mycket sett fram emot att komma till er bibelskola och eh, tala om språkmirakler. Nu blev det inte så, men Ellen tipsade mig om att jag kunde göra en sån här inspelning istället. Och jag hoppas att det ska duga det med. Jag är doktorand i kyrkohistoria vid Lunds universitet. Jag är också lärare i kyrkohistoria på ALT, Akademi för ledarskap och teologi. Och sen så har jag skrivit två böcker om mirakler. Man kan läsa mer om mina böcker och de fall som jag har grävt upp på hemsidan dokumenterademirakler.se. Där finns det dels information om den första boken som jag skrev som helt enkelt hette Dokumenterade mirakler och som fokuserar på helande där läkare i sina journaler och i läkarutlåtanden bekräftar att det finns tillfristanden som saknar naturlig förklaring vad de kan se och de sker i samband med bön för helande i Jesu namn. Den senaste boken jag skrivit som jag kommer prata mer om idag heter Dokumenterade språkmirakler och handlar om när Gud ger människors språk de aldrig har lärt sig. Så jag tänkte gå igenom vad jag hade tänkt dela med er på plats och ger en inblick i den fascinerande gåva som tungotalet är och hur människor i vår tid har blivit berörda av att de får säga eller höra saker på språk de aldrig har lärt sig genom den heliga andes kraft. Den första boken som jag skrev då handlar om helande. Den kom 2019 och där fokuserar jag på vetenskapligt oförklarliga tillfristen efter bön. Alltså tillfristen som sker efter bön som saknar vetenskaplig förklaring enligt de läkare och experter som har undersökt dem. Jättespännande arbete, jag lyckades samla ihop över 50 exempel på detta bland annat en döv kvinna i Flen som hette Maria Johansson. Hon var nästan döv, hon höll på att bli helt och hållet döv för att cellerna i hörselsnäckan dog en efter en. Men hon fick tillbaka fullt normal hörsel efter en gudstjänst i Sionförsamlingen i Flen. Jag pratade med en fotbollsspelare, Jens Sjöström uppe i Umeå som varit lagkapten för Umeå FC, drabbades av en obotlig hjärnskada men fick också bön för helande och blev helt frisk. Och det fascinerande där var att han var inte ens med när hans vänner bad för honom i kyrkan flera kilometer bort. Men han upplevde ett omedelbart tillfrisknande som förbluffade läkarna. Så det finns många sådana här exempel på just helanden som saknar vetenskaplig förklaring. Och när jag hade skrivit den boken så väckte den en del uppmärksamhet. Det var dels förstås en hel del kristna som var uppmuntrade av boken. Det var också en hel del som inte hade en kristen tro som fascinerades av den. Jag fick komma både till Chalmers och Tekniska Högskolan i Stockholm och prata om den här boken. Och jag började genast tänka på vad skulle jag kunna utforska härnäst? Och någonting som jag själv länge har fascinerats av är just tungotalets gåva, språkets gåva, eh, som Bibeln beskriver många gånger. Bibeln säger bland annat i första Korinthierbrevet, det är Paulus som skriver, Jag vill gärna att ni alla talar tungomål, men ännu hellre att ni profeterar. Jag vill be i anden, men jag vill också be med förståndet. Jag vill lovsjunga i anden, men jag vill också lovsjunga med förståndet. Jag tackar Gud för att jag talar tungomål mer än någon av er. Så det är väldigt tydligt att Paulus tänker sig både tungotal och även profetians gåva att tala ord från Gud på ett språk som man faktiskt kan själv och förmedla vad Gud vill säga till andra människor. Det är någonting som Paulus tänker sig ska vara vardagsmat i den kristna församlingen och det kristna livet. Och även fast han adresserar en församling som han tycker har hamnat i obalans när det gäller tungotal. Han beskriver sen hur de i Korint verkar tala i tungor i munnen på varandra så att det inte framkommer någonting begripligt. Han försöker lugna ner dem, undervisar dem att de ska tala en i sänder, att de ska söka en uttydning från Gud för att tolka vad som har sagts i tungotalet. Och sån uttydning är också exempel på fascinerande språkmiraklet som jag kommer att komma tillbaka till. Men ändå så är det väldigt tydligt för att Paulus tycker att tungotalet är något väldigt gott. Han hävdar att han talar i tungor mer än alla i Korint. Och han, ja men lyfter fram det fina med att både lovsjunga i anden och lovsjunga i förståndet, B i anden och B med förståndet. Här är det ganska tydligt att när Paulus pratar om tungotal så tänker han sig framförallt ett bönespråk. Han tänker sig framförallt något som sägs som inte är förståeligt av andra. Därför behövs den här uttydningen när man ber Gud om hjälp att uttolka vad är det precis som har sagts i tungor. Och det är det tungotal som jag tror de flesta kristna i Sverige är vana vid antingen om man upplever det själv eller känner till andra kristna som upplever det. Det som vi normalt tänker oss när vi tänker just termen tungotal är ett tal som ingen människa förstår. Och vissa har kopplat till Paulus skriver i kapitlet innan i förskolningsbrevet 13 om kärlekens lov där han nämner änglars språk kontra människors språk. Vissa har då tänkt sig att det är nog tungotalet som ingen förstår som han syftar på där när det gäller änglars språk. Och när jag har tittat på hur termen änglars språk används i samtida judisk litteratur och i samtida kristen litteratur så tycker jag att det är en ganska rimlig tolkning att, att Paulus tänker sig något form av himmelskt eh, icke-mänskligt språk som man kan komma eh, att få ta del av genom andens gåvor. Men sen så har vi en annan känd passage i Bibeln som talar om tungotal, nämligen från apostlarna 2. Och där är det otroligt tydligt att det tungotal som Petrus och Johannes och Jakob och de andra apostlarna och flera andra tidiga kristna lärjungar får ta emot, det är ett tungotal som faktiskt sker på andra mänskliga språk. Och Lukas listar i apostelgärningarna hur människor kommer från alla möjliga olika håll i världen för att de är proselyter eller judar som har emigrerat och kommer till Jerusalem för att fira den judiska högtiden pingst tillsammans och slås av att de här outbildade galileerna plötsligt talar deras hemspråk och de talar om Guds väldiga gärningar. Så här är tungotalet en gåva som hjälper den tidiga församlingen att föra ut evangeliet till nya folkslag och det är förstås exakt det som Jesus har uppmanat lärjungarna till när han ger dem missionsbefallningen. Gå ut till alla folk och döp dem i Faderns och Sonens och den namn och lär dem att hålla alla de bud som jag har gett er. Så, den fråga som jag har ställt mig när jag har gått in i det här bokprojektet är, går det att se exempel på detta idag? Och jag har också velat adressera frågor som en hel del har när de har reflekterat kring det här med tungotal. Många undrar, är det här verkligen någonting för alla? Det har funnits en hel del undervisning, i synnerhet i pingströrelsen, att alla kristna ska få tala i tunger. Det är någonting som Gud vill ge till alla. Och det är många som har frågetecken kring om man då inte själv talar i tunger. vad innebär det för ens egen andliga resa? Är man inte klar som kristen till och med man har något slags b och så vidare. Och det är någonting som jag hoppas att i den här presentationen utifrån de exempel som jag har grävt fram på språkmirakler kunna adressera. Många känner också, om man helt enkelt inte vill tala i tunger, om man känner sig bränd på sammanhang där det talas mycket i tunger, är det något fel på mig? Är jag en dålig kristen? Och sen också den allmänna frågan, hur ska man använda tungotal? Vad är det till för? Är det ett bönespråk? Är det för att kommunicera evangeliet? Är det någonting annat? Så jag hoppas att eh, mina exempel på språkmirakel idag ska kunna eh, skänka lite ljus till de av er som funderar på de här frågorna. Men nu tänkte jag att vi tar och går igenom några av de exempel som jag har med i boken. I boken så finns det över 80 exempel. Så vi hinner inte gå igenom alla. Och det är både exempel på svenskar som har upplevt det här. Samt också andra människor. Jag har tagit del av resurser, andra böcker. Det har skrivits i synnerhet engelskspråkiga böcker som är väldigt bra som listar många moderna språkmirakler. Eh, och där har jag också i vissa fall kunnat verifiera det de böckerna säger genom att helt enkelt ringa upp människorna som nämns i de här böckerna och kolla själv. Eh, men sen har jag också gjort en hel del egen research. Och jag tänkte börja med att berätta om Birger Skoglund som ju bor i Örebro, har varit evangelist i många år och åkte till Jordanien 1995 tillsammans med sin fru Marianne för att semestra och för att ta del av gudstjänstlivet i en av församlingarna i Jordanien. Och när de har varit på en gudstjänst och går ut så kommer det fram en jordansk man. Och han försöker tala engelska med dem. Birger berättade för mig att det var väldigt, väldigt svårt att förstå vad han sa. Han fick be honom upprepa sig gång på gång för att hans engelska var väldigt dålig. Men han lyckades till slut förstå att den här jordanska mannen ville be för Birger och Marianne så det tackade han förstås ja till. Och medan den här jordanska mannen ber så går han över till att tala flytande svenska. Och Birger beskrev det som att det var som om han hade bott i Sverige hela sitt liv. Det var som att han eh, talade fullständig klockren eh, svenska utan någon tydlig brytning eller något sånt där. Och det han sa var så säger Herren din Gud, gå hem till ditt land och hälsa allt mitt folk att jag, Herren, har tänt en eld som brinner från Smigehuk i söder till Treriksröset i norr som från Smyrna i Göteborg i väster till Stockholm i öster. Du får inte längre säga som du ofta sagt förut att det kommer en ny tid. Ni hälsa allt mitt folk att denna nya tid redan har börjat. Birger och Marianne blev förstås väldigt ställda <laughs> över detta. Eh, och... Eh, Birger anade ju direkt att det här var verkligen Gud som talade, inte bara för att budskapet var väldigt starkt och hoppingivande utan just för att det var på tydlig svenska av en man som förmodligen inte kunde svenska. Och Berger eh, testade honom faktiskt, så, så när han hade bett klart så sa han lite skämtsamt till honom det var värst vilken bra svenska du kunde. Och den här jordalska mannen stirrade på Birger och fattade verkligen inte vad han sa, så då försökte de då förklara på engelska för honom att han hade talat eh, svenska. Och Birger beskrev hur det här budskapet, som ju var ganska starkt och radikalt, att, att det brinner någonting redan 1995 i Sverige, som, som eh, eh, innebär en, en ny tid för Guds folk. Det var ju någonting som var som sagt otroligt uppmuntrande men också ganska radikalt. Eh, och det tog några år innan Birger Marian berättade offentligt om att det här budskapet hade getts. Men, men Birger berättade att han, han blev uppmuntrad på en, en ledarskapskonferens inom pingströrelsen att, att börja dela detta. Och det har han gjort många gånger. Så jag hade hört talas om den här profetian redan för tio år sedan innan jag började skriva den här boken. Eh, men sen intervjuade jag Birger för att få detaljerna rätt. Eh, och det är ett väldigt tydligt exempel på något som inte kan härledas till att, ja men, den här mannen hade väl tur när han talade i tungor. Det blev bara en, en slumpmässig, eh, vad säger man? Det, det, det var bara liksom ett sammanträffande att han råkade prata just svenska. Dels för att budskapet är rätt så långt och dels förstås också för att uttalet var så pass bra utifrån hur de flesta svenskar brukar uttala svenska ord. Att det inte riktigt går att härleda till att det bara var en slump att han sa slumpmässiga ljud som råkade bli ett budskap på svenska. Och vi kommer komma tillbaka till fler invändningar som skeptiker kan ha på de här språkmiraklerna. Jag har också pratat med Mikael Lattinen som är pingspastor i Tierp och han har upplevt flera språkmirakler. Dels berättade han för mig att han och hans församling har besökt Sri Lanka vid flera gånger. De stödjer missionsverksamhet i Sri Lanka och även ett behandlingscenter för tidigare missbrukare. Och för några år sedan så åkte de då till det här behandlingscentret för att förkunna och för att kolla upp hur, hur arbetet går. Och föreståndaren för behandlingscentret, Manju, var lite skeptisk till pingstvännerna från Sverige. Han var själv kristen, Manjo, men inte särskilt karismatisk alls, utan han, han ställde sig ganska skeptisk till talet om Andens gåvor och tyckte att pingstvännerna kunde vara lite väl livliga flera gånger. Men, när Mikael ska gå upp för att undervisa på en samling som de har, att han ska predika, så innan han hinner säga någonting så är det någon som utbrister De kommer för att berätta om namnet Jesus. Och Mikael slås av att det var Manju som ropade detta på då ren klockren svenska. Jag frågade Mikael om det gick att höra någon Sri Lankesisk accent på de här orden och det, så var det inte, sa Mikael, utan det här var någonting som också då formulerades på klockren svenska, sa han. Och jag har även pratat med en annan man som var med vid samma tillfälle och som också blev förundrad över att det här hände. Manjo blev också förundrad, så här mannen själv som hade sagt det här trodde ju egentligen inte på tungotal och särskilt inte för egen del. Så när Mikael gick fram till honom och sa jag visste inte att du kunde tala i tungen så sa man ju ja det visste inte jag heller. <laughs> Utan han hade känt en stark känsla i kroppen att jag behöver öppna munnen och säga någonting. Han hade inte tänkt på det i termer av tungotal. Men han insåg ju väldigt snabbt att det här var ju precis det som de här svenska pingsvännerna förkunnade. Och det budskap som han förmedlade när de kom för att berätta om namnet Jesus var ju inte minst ett budskap till honom själv. Därför att, inte nog med att det var någonting som han behövde höra för att känna sig tryggare i sitt samarbete med de svenska pingsvännerna Han förmedlade också på ett sätt som han naturligt sett inte kunde göra. Han kunde ju förstås inga svenska alls. Utan det här var Gud som gjorde någonting. Mikael berättade även om hur han och Hans tidigare hustru Kristin, som tyvärr gick bort i cancer för några år sedan, upplevde språkmirakel tillsammans 2005. De åkte till Gävle och skulle där vara med på en konferens. Men de hade prickat in denna kristna konferens samma helg som Gävle stadsfestival. Vilket gjorde att det var fullständigt fullt på alla parkeringsplatser i hela stan. Och de åkte runt, runt, runt och försökte hitta en parkering och klockan tickade och, och de höll på att eh, missa början av konferensen. Vilket inte var särskilt bra för att de hade en ganska framträdande roll på den här konferensen och skulle introducera den och så vidare. Eh, så Mikael blev stressad och frustrerad och eh, då gjorde han, vilket han ofta gör i sådana stressade situationer, han började tala i tungor. Eh, så han talade i tungor och bad medan de körde omkring varav då hans hustru Kristin som kom från Irak utprast ”Mikael, du talade arabiska”. ”Gjorde jag?” sa alltså Mikael. ”Ja, och du sa var det fanns parkering” Så då hade Mikael på arabiska sagt att de skulle köra till ett stort centralparkeringshus parkeringshus i Gävle, jag har glömt vad själva parkeringshuset heter, men de hade inte ens bemödat sig med att åka in där, för att de visste att där var det ofta väldigt, väldigt fullt och nu när det var fullt på alla andra mindre centrala parkeringar så hade de bara räknat med att där var det ingen idé att åka in, men nu när Mikael hade sagt detta på arabiska och de drog förstås genast slutsatsen att det är Gud som talar till dem, så åkte de till parkeringshuset och trodde inte att då fanns det en ledig plats där som de kunde ta och ta sig sen till konferensen. Så det här är två skilda exempel där det ena är ganska stort och mäktigt, ganska avgörande för att Manjo ska välkomna andra gåvor i sitt liv, någonting han inte riktigt varit beredd på att göra tidigare. Det andra exemplet är mycket mer vardagligt, mycket mer eh, enkelt. Det hade förstås inte varit en katastrof om de kommer sent till den här konferensen. Det är liksom in ingenting som något liv hänger på. Men det är någonting som Gud tydligen ville hjälpa paret Latinen med eh, och gjorde det. Och det här tycker jag är väldigt skönt att eh, vara medveten om att eh, mirakelberättelser handlar inte bara om de här stora, majestätiska, fantastiska situationerna och livsavgörande besluten utan det kan också ske i samband med väldigt gråa, vardagliga, enkla händelser. Ett vittnesbörd som verkligen har berört mig själv på djupet är Åke Bäckströms berättelse. Jag har tyvärr inte kunnat intervjua Åke själv. Han gick hem till Gud för fyra år sedan. Men hans berättelse har berört mig väldigt mycket därför att vittnena till detta var bland annat mina svärföräldrar Tage och Eva Sina Stenmark. Och min fru Sara har vuxit upp med Åke i närheten. och hade inte några familjemedlemmar i livet i slutet av sitt liv. Utan... Tage och Eva-Stina och Sara blev som en bonusfamilj för Åke. Han kom ofta på julfiranden och andra liksom högtider och så. Och de hade en väldigt god relation med honom. Han var en bönemänniska med en väldigt varm omsorg om andra. Och han var en otroligt enkel man. Så Åke växte upp i Juxnoret i Västerbotten. Han hade sex års folkskola i bagaget. Kunde bara ett språk, nämligen svenska på bred västerbottningsbrytning och kunde inte ens engelska. Han hade jobbat i skogen eller på fabrik hela sitt liv eh, och eh, var en, en väldigt enkel och olärd man. Nyårshelgen 2012-2013 så var Åke och Tago och Eva-Stina och många fler med på en nyårskonferens i Fredrika. Där så talade Åke i tungor under bönen som de bad inför det nya året. Och det var en läkare på plats som också var talare som hette Henny Palmer som förmedlade en uttydning vad det var Åke hade sagt och det handlade om Guds storhet, Guds omsorg och hans tankar och planer för oss. Därefter när bönen är slut och de ska gå och ta sig lite fika så står Tage och Eva-Stina och pratar med Åke och då kommer Henny fram och säger Åke jag vill att du ska veta att när jag förmedlar den här uttydningen på vad det var som du hade sagt i tungor, då var det ingen övernaturlig uttydning. Jag behövde inte lyssna in vad Gud sa att du hade sagt, för jag förstod det i realtid. Jag kan latin och du talade klockren skolbokslatin. Så det var det som hade hänt, att Åke på latin hade talat om Guds storhet och omsorg och så vidare. Och henne hade förstått allt detta, sagt på svenska vad det betydde, men det var alltså ingen övernaturlig uttydning, utan hon bara översatte eh, rätt och slett rakt av utifrån sina egna kunskaper i latin. Och mina svärföräldrar berättade hur otroligt rörd Åke blev av att höra detta. Och att han vid flera tillfällen senare i livet ofta återkom till denna händelse och sa Tänk att jag fick tala latin. Det var så långt bortom hans föreställningsvärld att han skulle få göra det. Och ett tydligt tecken på Guds omsorg och hur Gud genom att ge ett sånt här profetiskt budskap på ett annat språk, att genom tungotalet förmedla någonting på ett annat språk än det man själv kan, också säger någonting till personen som uttalar själva orden. I det här fallet att Åke behöver inte kunna latin, Åke behöver inte vara en väldigt skolad person för att vara använd av Gud, utan som Jesus säger, tack fader att du har att detta inte för de lärda att visa utan för de små. Ett annat vittnesbörd som har berört mig djupt är Amy Coriel som har varit en väldigt viktig missionär, inte minst i Filippinerna och det här var någonting som hon upplevde på 40-talet. Så det här finns återgivet i en av de amerikanska böckerna som jag har läst. Och det som hände var att Amy var tillsammans med sin syster Elsie på plats i en kyrka i Los Angeles där de var med på en gudstjänst. Och andens närvaro var väldigt stark. Amy gick fram under förbönen, tog emot bön, kände sig otroligt berörd av det, la sig ner på golvet. Med, med ryggen på golvet och prisade Gud och lyfte sina händer. Elsie hade hamnat blev, bredvid en pastor som heter Georgia Hoppy som var pastor för döva i en annan kyrka i Los Angeles. Och Georgia påpekade för Elsie att, eller snarare hon frågade Elsie, kan din syster teckenspråk? Och Elsie förklarade, nej det kan hon inte, hur så? Ja, just nu så predikar hon om Jesus och vad han har gjort för oss på korset på teckenspråk. Så när Elsie tittade på sin syster eh, som fortfarande låg på golvet så såg hon hur hon rörde sina händer i, i olika former. Och hon hade bara utgått från att det var ett eh, omedvetet sätt att tillbe en, en slags lovsångsdans med händerna. Hon hade inte liksom tänkt att, att eh, Amy försökte kommunicera någonting. Men det var exakt det hon gjorde. Och det fascinerande var att Georgia hade med sig en man som hon hade då lärt känna i sitt evangeliserande arbete och den här mannen var då döv. Och han satt med sina ögon fäst på Amys händer när hon fortsatte teckna ett budskap om Jesus. Och enligt Elsie, som då Don Basham som har skrivit den här boken har intervjuat, så pågick den här teckenspråkspredikan i två timmar. Så även när andra lämnade lokalen och, och gick därifrån så låg Amy kvar och jag tror också att hon, hon ställde sig upp efter ett tag men hon fortsatte liksom använda händerna för att teckna ett budskap om Jesus. Och sen så när hon kände att anden släppte och hon, hon kunde ta ner sina händer igen och, och gjorde sig redo att gå så kom den här mannen fram till henne och tecknade entusiastiskt ”Tack så otroligt mycket för ditt budskap, jag blev så berörd, jag visste inte att en sån ung tjej som du kunde liksom kommunicera något sånt här storslaget”. Och Amy log och sa ”Jag är ledsen, jag förstår inte vad det är du försöker säga mig”. Vilket gjorde den här mannen rätt så frustrerad. Så han går sedan fram till pastorn Georgia och, och tecknar till henne. Vad är det med den där tjejen? <laughs> hon, hon talade teckenspråk i två timmar om Jesus och när jag går fram för att tacka henne så vägrar hon att svara mig. Varav Georgia snällt och, och, och lugnt svarar till honom. Hon kan inte teckenspråk. Jag har pratat med hennes syster. Det här var inte hennes predikan utan det här var Guds predikan. Och det ledde till att den här mannen som inte hade tagit emot Jesus fram till den punkten böjde sina knän och valde att bli kristen. Det här var startpunkten på det som kom sen att bli Amys missionsliv för att hon såg sen till att lära sig teckenspråk på riktigt och när hon sen etablerade sig i Filippinerna så hade det framförallt varit till döva och hörselskadade som deras tjänst har vänt sig till och haft stor påverkan på att föra ut budskapet om Jesus till Eh, hörselskadade människor i Filippinerna. Eh, och det jag tycker är så otroligt vackert med det här vittnesbördet, det är just det att den här predikan som Amy höll i två timmar, enligt Elsie, var riktad till en person. Visst, det var två personer som förstod den, <laughs> åtminstone Georgie och den här mannen. Och kanske någon mer, det, det kan man inte säkert veta. Men det kan inte varit många fler och det var just den här mannen som behövde höra den för att ta emot Jesus. Georgia var ju redan troende även om hon förstås blev väldigt uppmuntrad av att Gud gjorde det här. Och det påminner mig om det Jesus säger om att Gud är den som lämnar de 99 fåren bakom sig för att leta efter det enda förlorade fåret, att han ser människor som behöver honom och sträcker ut handen till dem även när de har en inledningsvis eh, motstridig eh, reaktion på det han vill erbjuda. Jag har också intervjuat en kvinna i Stockholm som heter Ola Pettersson, som ursprungligen kommer från Finland. Och hon har upplevt en rad språkmirakler faktiskt, men det jag skulle vilja uppmärksamma här är det som hon upplevde 2011 när hon eh, gick till Stockholms bönehus. Och Stockholms bönehus eh, finns inte kvar längre, men, men jag själv var engagerad i bönehuset i några år. Jättefin gemenskap, människor som älskar Gud och vill ha mer av hans närvaro och rike i sina liv. Så väldigt tillbedjansfokuserat, mycket karismatiskt, mycket lovsång och väldigt härlig gemenskap. Så Stockholms bönehus samlades då i en källarlokal ansluten till Rosenhuskyrkan i Stockholm. Och Tola var där på plats under ett bönemöte och hör en man tala finska. Eh, några meter bakom henne. Eh, och hon utgick från att det var en finstalande man eh, som, som eh, både eh, prisade Gud och även citerade Bibeln. Eh, bland annat så hörde hon hur eh, den här mannen sa ”Jag är livets bröd” på finska och ”Gud är universums kung”. Sen när eh, bönestunden är över och hon vänder sig till mannen och eh, frågar honom eh, ja, var han kommer ifrån och sådär. Så märker hon väldigt snabbt att han kan ju ingen finska alls. Och den här mannen har jag intervjuat också. Han, han vill vara anonym, så i boken kallar jag honom för Frans. Det är inte hans riktiga namn, utan det är faktiskt mitt andra namn <laughs> som jag har skänkt till honom. Och han berättade hur, hur otroligt paff han blev när Tola kommer fram till honom och, och då berättar att han har sagt bland annat det här. Och, och just att det inte var liksom vilka saker som helst. Det var liksom inte, jag tror han sa, eh, baksidan på ett flingpaket som han hade läst upp liksom ingredienslistan eller multiplikationstabellen eller något sånt där va. Utan det var just saker som handlade om Gud, att han är universums kung, att Jesus är livets bröd. Och han blev djupt berörd av att kunna höra detta och intyga för mig att han kan verkligen ingen finska alls. Det han kan säga är ykse, som betyder ett, två, tre. Och så långt sträcker hans finska kunskaper sig. Medan Tuula kunde intyga att, inte nog med att han talade finska, han talade riktigt bra finska. Det var ett riktigt bra finskt uttal som han hade talat när han talade i hunger i Stockholms 2011. Jag har intervjuat en man som heter Bernt Einarsson, som har varit missionär i många år tillsammans med sin fru Britta. De bor i Jönköping. Men Bernt föddes i Kina. Hans föräldrar var Kina-missionärer. Och 1949 när Mao hade tog, tagit över och inbördeskriget eh, gick mot sitt slut så förstod Berns föräldrar att här är det inte säkert för kristna missionärer att vara och det utbröt mycket förföljelser i synnerhet mot kristna missionärer eh, från och med att eh, Maos kommunistregim hade tagit över. Eh, de funderade på hur de skulle kunna göra en flyktplan söderut till eh, eh, Burma. De, de befann sig i provinsen Yunnan i södra Kina. Men Bernt fyllde år och innan de liksom satte igång med att fly så tänkte de att de behövde lysa upp tillvara med ett litet födelsedagskalas. Så det kom hem några vänner till dem som också var då kristna evangelister där i deras omgivning. Och en av dem hette Dou Shi Huang. Ni får ursäkta mitt dåliga kinesiska uttal. Eh, som eh, bad för Bernt tillsammans med de andra. Efter att de hade ätit lite tårta så, så ställer de sig en ring runt Bernt, som då hade precis fyllt nio år, eh, och bad eh, för honom. Och när de då ber så sätter Xi Guang igång att tala svenska. Så Bernt berättar för mig att rätt vad det är så började en av de två jag var att prata svenska och förklara att imorgon bitti vid stadsporten så finns det en väg ut för er. Inte mot Burma, utan mot Kunming. Där har jag berett en väg ut, säger Herren. Och Bernts pappa, han hade då haft den motsatta planen. Han ville ju då ta sig ut ur landet så snabbt som möjligt och åka söderut mot Burma eller Myanmar. Istället så förmedlade då Chi-Guang, på ren svenska, Bernt kunde inte minnas om det var så kallad rikssvenska, eller om det var småländska, Bernts föräldrar var ju smålänningar, men något utav det var det va, alltså det, det var inte svenska med kinesisk accent, utan det var en svenska som de tydligen kände igen som en svensk skulle talat det. Och i och med att det här var ett budskap som de förmedlades på svenska så förstod de att trots att det inte är så begripligt varför de ska ta sig mot inlandet, ta sig djupare in i Kina när de vill fly, så kunde de inte komma ifrån att det här måste vara Gud som har förmedlat det. Så de beger sig då mot Kunming istället och tror ni inte då att när de har rest en bit så ser de att det står ett stort militärflygplan på en, ett risfält och runt omkring är olika tält och, och bilar och så vidare. Så då har USA inlett en evakuering för primärt amerikanska medborgare men när de åker dit och förklarar sin situation att de är kristna missionärer från Sverige så får de följa med i ett sånt plan och ta sig ur Kina. Eh, vilket förmodligen räddade det antingen deras liv eller räddade dem från en väldigt lång fängelsevistelse. Vilket inte minns är tydligt utifrån att Bernt eh, många många år senare eh, ungefär 50 år senare i början av 2000-talet fick återförenas med Dou Guang och då berättar Xiguang för honom att han hade blivit fängslad av kommunistregimen och inspärrad i 30 år i fängelse. Han var fortfarande starkt troende på Jesus, han var tacksam att han hade förmedlat evangeliet eh, även i fängelset. Men det är förstås en enorm uppoffring eh, för den personen. Eh, och han var trygg i att Gud hade en plan för hans liv och tacksam för att Gud fick använda honom för att då rädda Bernts familj. Bernt och Britta blev senare missionärer i Etiopien och har upplevt många saker där också, inklusive språkmirakler. Men det har jag inte tid att berätta om nu. Nu vill jag berätta om Moses Kau som kommer från Hanoi. Så han är alltså vietnames. Och han hörde ett budskap på sydvietnamesiska och nordvietnamesiska i en pingstkyrka i Fresno, Kalifornien, 1994. Så Moses var där tillsammans med sin familj och berättade om den vietnamesiska kyrkan, hur den behöver stöd från den västerländska kyrkan och hur mycket Gud gör i Vietnam. Och Medan eh, han och hans familj sedan sluter sina ögon och tar emot förbön och, och folk ställer sig runt dem för att be och välsigna deras missionsinsatser i Vietnam. Så hör han ett vietnamesiskt budskap eh, och Moses han, han blev lite lite brydd över det här. för Han, han tänkte ju, alltså instinktivt att det var en, en vietnames <går> eh, som, som var där eh, och tänkte så här. Varför ska den personen be på vietnamesiska för? Inte bättre att, att hon ber på engelska så folk förstår <laughs> vad hon säger. Så, så han, han var inte alltför liksom helgad eller andlig i det tillfället. Han, han blev lite butter på att det här budskapet kom. Men när han öppnade sina ögon för att titta på vem det här var, då blev han paff. För att det var en vit västerländsk kvinna som visade sig heta Sandra Kirchner, som hade förmedlat detta. Och det som var riktigt fascinerande var att hon då började på sydvietnamesiska, som var Moses eget modersmål, och gick sen över till nordvietnamesiska. Och Moses förklarade för mig att de här dialekterna är väldigt distinkta. Det finns en hel del sydvietnameser som knappt förstår nordvietnameser och vice versa. Det är väldigt grova skillnader mellan dem och väldigt svårt att lära sig båda två flytande om man, alltså särskilt om man inte bor i Vietnam. Men den här Sandra Kursiner gick då över till nordvietnamesiska och sa bland annat mina barn lyssnar på mig, glöm inte oss, sänd oss de goda nyheterna, vi behöver höra evangeliet också. Eh, vilket fick Moses att inse att vi har nästan bara fokuserat på Sydvietnam i vårt missionsarbete, trots att det är i Nordvietnam där det finns minst antal kristna, eh, där eh, det, det är svårast att vara kristen. Eh, så, så det här budskapet där Sandra då på nordvietnamesiska uppmanar dem att inte glömma oss. Sänd oss de goda nyheterna och talar för det nordvietnamesiska folket. Det var någonting som berörde Moses djupt. Han gick sedan fram till henne, testade henne ungefär som Birger testade den jordanska mannen. Så han, han testade att prata lite vietnamesiska med henne. Och hon stirrade på honom och liksom så här... <laughs> Jag blev lite stressad bara. Um, excuse me, can I help you? I'm, I'm sorry, I don't really understand you. Det var mitt försök att få till en kalifornisk accent, men ni, ni förstår situationen. Så, så det gjorde ju Moses väldigt trygg att det här är ett budskap från Gud, vilket gjorde sen att han och hans organisation och församlingsrörelsen kring dem valde att fokusera mer på Nordvietnam efter det, någonting som han är väldigt tacksam för. Jag har intervjuat en kvinna som heter Inga Inga Rundström som bor i Jönköping som var med, eller är med, i, i Råslätts församlingsgemenskap och en bönegrupp där en, ett gäng kvinnor från olika bakgrunder samlas för att be och läsa Bibeln. Och flera av de här kvinnorna kommer från andra länder ursprungligen, någonting som Inga verkligen uppskattar, hon tycker att det är väldigt berikande. Och på ett bönemöte så hade hon talat i tunger varav flera då andra förstod vad hon hade sagt. Hon hade talat arabiska och talat om att duvan ska komma ner mitt i församlingen. Och duvan är förstås en biblisk bild på den helige ande. Så det här var någonting som uppmuntrade Inga otroligt mycket och, och som jag då också har fått bekräftat via andra som var med vid det här tillfället att de alla blev djupt förundrade över att det här skedde. Jag har pratat med Barbro Wallin Kristensson som har egentligen varit en väldigt viktig källa för flera av de exempel som jag är med i dokumenterade språkmirakler. Hon har förutom att dela flera upplevelser själv också förmedla kontakter till andra och varit en riktig välsignelse i, i skrivandet av boken. Men ett av de vittnesbörd som jag skulle vilja dela med er som hon upplevde var någonting som hon upplevde för ungefär eh, 14 år sedan nu, 2009 ungefär tror jag det var, eh, där hon var med på en kvinnokonferens i församlingen Arken i Kungsängen. Och innan mötet hann börja så satt hon och bad för att det skulle bli ett välsignat möte. Gick över till att be i tungor och använde tungotalet som bönespråk. Var var varpå personen som sitter bredvid henne blir alldeles paff. En missionär som heter Lisbeth Dutt och som efter att Barbara har bett klart knackar henne på axeln och de hade träffats någon gång tidigare men de, de kände inte varandra riktigt de hade bara sett på varandra tidigare men då frågade Lisbeth vet du vilket språk du talade nu? nej, berätta så här dig, du talade bengali ren, flytande bengali vilket Lisbeth kunde för att hon har missionerat i nordöstra Indien där man talar bengali det är ju också ett språk som är populärt i Bangladesh men Lisbeth hade lärt sig det när hon har varit i Indien och det Barbro hade sagt om och om igen var ett bibelord. Av din ljuvlighetsström ger du dem att dricka. Psalm 36. Och det var någonting som gjorde Barbro otroligt uppmuntrande. Lisbet hade äh, upp, äh, hört detta. Jag ringde upp Lisbet också och, och bad om hennes perspektiv på historien och hon bekräftade allt det Barbro hade sagt. Samma, samma tid och plats och, och där det var det här budskapet som förmedlades. Äh, och jag frågade Lisbeth, hur, hur kändes det att få uppleva ett sånt språkmirakel? Och då sa hon, Mikael. Jag har missionerat i Indien i många år, jag har sett fantastiska helanden, jag har sett människor uppväckas från döden. Inte tror du väl jag blir förvånad av att gudet kan tala ett annat språk? Det är väl självklart. Så vad hände var det här lite vardagsmat, och det är fantastiskt med den reaktionen också. En annan person som varit viktig för mig i bokskrivandet är Jonas Andersson eh, som leder Gå Ut Mission och bor i Nässjö. Eh, Gå Ut Mission är en missionsorganisation som åker ut till olika länder i världen för att förmedla evangeliet med fokus på de onödiga folken, de som aldrig hört talas om Jesus tidigare. Och han har upplevt flera språkmirakler. Ett fantastiskt språkmirakel som han delade med mig eh, var när han åkte eh, 2005 till Benin i Västafrika för att kunna evangeliet på ett stort kampanjmöte. Det var ute på landet långt bort i glesbygden och de hade inte riktigt räknat med hur avsides det faktiskt skulle vara. Men även fast det var långt ifrån mycket bebyggelse så kom det hundratals människor dit. De satte igång och förkunnade evangeliet, Jonas talade engelska, det översattes till franska och sen ytterligare ett språk som talades där i regionen. Sen så när Jonas hade predikat klart om att Jesus är enda vägen till Gud och vi ska ta emot honom för att få evigt liv. Så bjöd han fram till frälsning, att människor skulle ta emot Jesus. Så omkring 300 personer går fram, ber tillsammans med Jonas att de ska ta emot Jesus som Herre och Frälsare i sina liv. Och sen när de säger amen så går Jonas vidare och förklarar hur viktigt det nu är att de får kontakt med en församling, att man följer upp detta, att de inte står ensamma i sin tro. Och människor stirrar på Jonas som om han är ett UFO. De hänger inte med på vad han säger. Vilket gör Jonas väldigt förbryllad för att det var väldigt tydligt att de hängde med under både predikan och under frälsningsbönen. Så han frågar vad det egentligen som pågår. Han ser hur många människor där liksom... Det är som att de har vaknat upp i en dröm. De stirrar sig omkring och, och, och fattar inte riktigt vad som händer. Så flera av medarbetarna där till kampanjteamet går runt och pratar med folk och kommer sen tillbaka och säger okej. Det är många här som inte förstår eh, språket. Ja, de, de förstår inte engelska säger Jonas. Nej, alltså de, de förstår inte engelska, de förstår inte franska, de förstår inte heller det, det tredje språket som vi har förkunnat här. Utan det här är människor som talar jobb. De talar berba, de talar peul och vi har inte haft en tolkning till de språken. Ja, men jag såg ju hur de hängde med på predikan och hur de kom fram och tog emot Jesus. De, de hängde ju verkligen med. Ja, det var för att de hörde sina språk när du talade. Så Jonas hade predikat på engelska. Och han kan varken jom eller berba eller peul. Han hade predikat på engelska, men alla de människor som då inte kunde franska eller det här ytterligare språket som jag tyvärr har glömt vilket språk det var, men det, det är något av, jag tror det kan vara fulfare, ett, ett, ett ganska välspritt språk i, i Benin. Vilket, i vilket fall, de hade hört Jonas då tala sitt eget modersmål. Så det här var inget tungotalsmirakel, Jonas gjorde ingenting annorlunda med sin tunga eller mun. Utan det här var ett hörselmirakel, som då mängder av människor upplevde samtidigt fast det då var individualiserat så de som kunde jom fick höra jom, de som hörde berba fick höra berba och så vidare. Fantastiskt vittnesbörd som verkligen vittnar om hur Gud kan använda de här språkprenoklerna för att föra ut evangeliet till alla människor och folk. Min gode vän Hans Sundberg som har varit min pastor i Uppsala i många år och ett tag var jag och hans pastor, vi växlade roller där, och som en jättefin vän och mentor. Han har också fått uppleva språkmirakler. Han berättade för mig att han i början av 70-talet, 71 eller 72, som en del av Jesusrörelsens ankomst till Sverige och en väckelse som bröt ut på Fjellstedtska skolan där han studerade teologi, var ute och evangeliserade. Han var där tillsammans med några kristna vänner, bland annat en kvinna som hette Maria Kristensen. Och när de står på Celsiustorget utanför Sankt Persgallerian i Uppsala och berättar om Jesus så kommer det fram en man som kommer från Iran och som tror på Bahai. Bahai är en liten religion men som hävdar sig vara religionernas religion, den som fullkomnar alla andra religioner. Så det var det den här mannen ville förklara för Hans. Ja, det är jättebra att ni tror på Jesus men nu vill jag prata om Bahai som är det som fulländar det Jesus och även Mohammed och Buddha och alla andra predikar om. Och Hans argumenterar för att jag tror faktiskt att det är Jesus som du ska fokusera på. Du vet, Jesus kom ju före Bahai, så han har ju någonting vettigare att säga. Och Bahai-mannen sa, nej men Bahai kom senare så det är det som är rätt och inte det där gamla som, som ni tror på utifrån Nya Testamentet. Så de stod i debatt mot varandra. Hans kände väl att de kanske inte riktigt kom någonstans, men kände sig uppmuntrad när han märkte att Maria stod bredvid och bad för dem. Hon höjde rösten gradvis och snart insåg Hans att hon inte bad på svenska utan hon talade i tunga. Det gjorde Hans lite obekväm. Paulus har en formulering i Första Konungsbrevet om att när utomstående hör tungotalet så tror de att ni är galna. Och det var det som Hans var orolig för skulle hända även här, att den här mannen skulle tänka att de var helt från vettet när han hör att Maria står och talar ett obegripligt språk under deras konversation. Men när Hans tittar på den iranska mannen så ser han att den iranska mannen är helt förbluffad och stirrar på Maria. Så Hans tittar igen på Maria, tittar på den iranska mannen och nu slutar han, okej, okay, hon talar farsi, hon talar persiska. Så hon fick på persiska förmedla att jo, det han säger är att Jesus är enda vägen till Gud, det är Jesus du ska tro på. Och han som är en profetisk person såg för sin inre syn hur det gick som en pil från Marias mun in i den här iranska mannens hjärta. Han blev otroligt ställd och berörd över detta. Gick sen därifrån, de har inte träffat honom sen dess, men Hans förtröstar på Gud att Gud gjorde någonting i den mannens hjärta vid det där tillfället. Och jag pratade pratat med Maria också och fått hennes bild av berättelsen som stämmer helt överens med det Hans berättade. Intressant nog så medgav hon att hon egentligen inte var så eventuellt den dagen. Hon hade hellre velat gå på bio. Men hon slet sig ändå ut till torget för att vara med när de evangeliserade. Och tur var väl det för då fick Gud göra någonting fantastiskt genom henne som hon inte har glömt sedan dess för över 50 år sedan. Jag har pratat med en kanadensare som heter Mark Griffin, bor i Brentford. Och han fick sin predikan stulen. Det var nämligen så att han skulle predika i en kyrka i Brentford. Och han bad för, för gudstjänsten, för, för sin predikan. Och gick över till att tala i tunga medan han bad. Vilket han inte alltid gjorde med en mikrofon i handen, men den här gången så kände han att det var det han skulle göra. Han bad med slutna ögon, när han sen öppnade ögonen så står det en kille framför honom. En kille som heter Keith Cripps. Och som sa Hej! Jag förstod vad du sa när du talade i tunga. Du talade spanska. Skulle jag kunna få dela med mig till resten av församlingen vad det var du sa? Och Mark blev ganska ställd av detta men sa ja men visst absolut får du göra det. Och då så berättar Keith att Mark hade talat om fyra saker. Vilket var fyra saker som Mark sen hade tänkt predika om och som han sen faktiskt predikade om. Men som ja, blev spoilat, det blev avslöjat i förväg. Mark har blivit sig för att tala utifrån Jakobsbrevet kapitel 5 och han hade lyft fram några verser från vers 13 till 18 och, och i sin powerpoint för sin predikan markerat fyra ord som alla börjar på P eh, som är betydelsefulla och, och som, som var centrala för det budskap som man ville dela med sig utifrån Jakobsbrevet den söndagen. Och de fyra orden var praise, prayer, powerful och prophet Alltså tillbedjan, bön, kraftfullhet och profeten. Eh, och det var precis det som då Keith eh, talade om. Att eh, ja, det, det Mark sa på spanska var att det är viktigt att vi tillber Gud och, och han vill att bönen ska få en mer central i våra liv och han vill fylla oss med kraft och ska vara. Så det här var <laughs> vad Mark hade tänkt säga på engelska som han själv då råkade säga på spanska eller snarare Gud sa det genom honom på spanska. Vilket Keith då kunde eh, översätta. Jag har också intervjuat en äldre herre som heter Sture Klar som faktiskt är morfar till min kollektivkamrat Jakob Schönning-Landin och som har gått med Gud i många, många år och upplevt flera språkmirakler. Han berättade att han 1965 var med på ett ekumeniskt möte i Edsbyn där han bor, där missionsförsamlingen och pingkyrkan hade gemensam gudstjänst. Så det här var ganska ovanligt på 60-talet. Sture talade högt i tungor på det här mötet. Och sen så mindes han inte om det var han själv eller någon annan som gav en uttydning. Men uttydningen var att Gud finner sånt stort välbehag i att hans folk kommer samman och att han älskar att se detta. Och det var eh, vad, vad uttydningen var. Efter att eh, gudstjänsten var över så kommer det fram en man som heter Erik som var rektor på en skola i Edsbyn och frågar Sture, Jag visste inte att du kunde franska. Och Sture sa, jag kan inte franska, varför säger du att jag kan franska? Och Erik förklarar, nej men du talade franska och, och du, du sa på franska att Gud finner sånt välbehag i att hans folk kommer tillsammans, vilket ju sen gavs i uttydningen. Så det var otroligt uppmuntrande för Sture och för hela församlingarna som hade tagit det här ekumeniska steget. Och sist men inte minst vill jag också berätta om Håkan Gabrielsson som har varit missionär i många år i Asien och haft en organisation som heter Touching Asia som har gjort fantastiska saker för att välsigna församlingarna i Asien och för att sprida evangeliet där. Och 1987 så var han på plats i Indien, i Gopalpur, där han var med på en ledarkonferens. Han kände hur Gud ville att han inte skulle tala utan sjunga i tungor. Så han sätter igång och sjöng och sen när han hade sjungit klart så kommer en ledare fram till honom som då är med och styr den här ledarkonferensen som heter Rodaya och säger Pastor Håkan, det är en somvälsignelse välsignelse att få ta del av detta för att du har sjungit på ett språk som en av våra evangelister förstår. Du har sjungit på språket ho. Och ho är ett litet språk i Indien. Det vill säga ett språk som talas av en miljon människor. Men den här evangelisten, Bolansin Jarika, kunde ha och kunde säga till Håkan att han hade talat om att Gud kommer sända en väckelse över Odisha-provinsen och att de ska förbereda sig på den väckelsen. Vilket var otroligt uppmuntrande förstås för alla inblandade. Håkan förstod att det här är någonting som Gud vill göra och via sin missionsorganisation så satsade han extra på Odisha-provinsen så mycket riktigt fick uppleva en stor väckelsevåg efter detta. Också en hel del förföljelser, tyvärr, mot kristna, men i, även i samband med förföljelserna och, och lidandet som, som drabbade församlingen så växte den snabbt och har blivit till stor välsignelse för många. Nu, vad säger då skeptikerna om alla dessa språkmirakler? Dels så får jag ofta höra att det här är lögnhalsar allihopa. De som säger att de inte kan det här språket men talar ändå, de kan det visst. De bara ljuger om att de inte har eh, lärt sig det här språket. Eller, steget, nä, nästa steg så att säga, hela historien är fejk. Det har inte hänt överhuvudtaget, det har inte talat något annat språk, det är, är bara lögn som orsakar det här. Det man ska vara medveten om är att även om det förstås är så att människor kan ljuga och en hel del människor ljuger, så visar forskning att ungefär 1% av världens befolkning är ansvarig för majoriteten av mänsklighetens lögner. Det vill säga, de allra, allra flesta människor ljuger väldigt sällan och när man ljuger så handlar det för det mesta om vita lögner. Nej, du ser inte allt tjock ut i den där klänningen. Ja, jag älskade att få bomullsvanta julklapp istället för en Playstation. Sådana lögner <går> är någonting som en, del, en hel del människor kan dra till när de inte vill eh, utsätta andra människor för, för eh, obekväma situationer eller, eller göra dem ledsna. Men de som verkligen eh, ljuger på en mer eh, eh, en, en mindre sympatisk nivå eh, för att förbättra sin egen ställning, för att skaffa sig makt och inflytande, för att eh, få, få popularitet och så vidare. De är väldigt få. Och när det gäller de människor som, som eh, eh, ljuger med så, så är det väldigt, väldigt få. Utan majoriteten av alla lögner som, som sägs av människor kommer från ungefär 1% av befolkningen. Kristna har ju dessutom ganska starka skäl att inte ljuga. Jag hävdar inte att ingen kristen någonsin ljuger. Men med tanke på att kristna ju tänker att det finns en allvetande gud som ser allt och bedömer oss utifrån våra handlingar och vill att vi ska leva sanningsenligt som Bibeln påtalar många gånger om. Så finns det ytterligare skäl att inte vilja ljuga som kristen i synnerhet när det gäller andliga saker. Jag menar även kristna som ljuger håller sig för det mesta till vita ganska oskyldiga lögner för att människor inte ska bli ledsna. Men när det gäller liksom att, att vittna om vad Gud har gjort eh, och dela vittnesbörd om, om sådana här mirakelberättelser så har kristna starka incitament att inte aktivt eller medvetet ljuga eller förvrida sanningen i det utan på grund av att vi tror på en allsväktig, allvetande gud som vill att vi ska leva sanningsenligt och som vill att vi ska framställa honom sanningsenligt så finns det incitament för kristna att inte ljuga. Men kan det då inte vara så att det är den här 1% som står för majoriteten av världens lögner som kommer just med mirakelberättelser? Naturligtvis så finns mytomani, det finns människor som på ett sjukligt sätt ljuger om och om igen. Jag har själv träffat mytomaner och det är ett eh, märkligt och fascinerande fenomen. Dock är de väldigt lätta att identifiera. Alltså mytomaner ljuger om långt mycket mer än mirakler. De kan absolut ljuga om mirakler, men de tenderar att ljuga om väldigt, väldigt mycket. Och på ett väldigt systematiskt sätt. Så de mytomaner som jag själv eh, har haft kontakt med har jag kunnat identifiera som mytoman ganska snabbt eller så har helt enkelt andra i deras omgivning rätt och slätt meddelat mig att det här är en person som lider av mytomani. Det är inte särskilt lätt att vara undercover mytoman, någon som ljuger systematiskt utan att folk märker det. Utan de som är drabbade av mytomani, de kommer låta sig avslöjas väldigt snabbt just på grund av att de ljuger om väldigt mycket. När det gäller de vittnesbörd som jag samlat ihop för mina böcker så dels i den första boken så använder jag läkarjournaler och, och, och läkarutlåtanden för att få en starkare bekräftelse att det här är som verkligen har hänt. Och när det gäller språkmiraklerna så har jag försökt gå till flera olika personer som varit med vid samma tillfälle för att höra deras berättelser oberoende av varandra och pussla ihop vad som har hänt. Jag har också försökt skaffa mig lite koll på vilka de här personerna är för att kunna utesluta att människor i deras omgivning direkt kan säga, det här är tyvärr en person med, med, som ljuger väldigt mycket eller som, som, som eh, eh, ja, har, har eh, problem med att representera sanningen. Faktum är att ett av vittnesbörden eh, som lät väldigt fantastiskt eh, tog jag bort eller bestämde för att inte ha med i boken just på grund av att det folk som kunde säga till mig att den här personen tyvärr har eh, varit missrepresenterande av sanningen med flera gånger. När jag har läst litteratur om språkmirakler, både kristna språkmirakler och liknande fenomen i andra typer av andliga sammanhang och jag tror ju att, att precis som en helig Ande kan göra övernaturliga saker så finns det andra andar, orena andar som också kan göra övernaturliga saker som vi inte ska följa men det finns liknande fenomen där. Så har det varit väldigt tydligt att den här utvägen att säga att, att allt beror på lögn är väldigt ovanlig bland de forskare och tänkare som har gått igenom sådana här språkmirakler innan mig. Just på grund utav att även om kanske vissa fall individuellt kan avvisas med ja, det är säkert en en historia, det är säkert bara lögn. Så när man samlar ihop flera av de här exemplen när man som jag försöker göra det så, så grundläggande som möjligt genom att specificera tid och plats och sammanhang och, och hur det har hänt så är det väldigt svårt att avvisa det som, som eh, att allt bara skulle bero på lögner. Så då får man gå till andra teorier och en av de teorierna är att det här är ett resultat av slumpen. Jag nämnde det tidigare, att eh, det finns folk som, som då argumenterar för att om man talar i tungor, inte som en andlig aktivitet utan låt oss säga att det inte finns en gud, i så fall är det människor som talar i tungor de talar rapakalja de, de talar som eh, Sims-gubbarna i spelet Sims eller eh, de vuxna i Snobben, de säger bara massa nonsensord. I så fall så bör vi förvänta oss att till slut så kommer det komma någonting begripligt på ett annat språk bara utifrån att om man rent slumpmässigt säger eh, massa vokaler och konsonanter i följd fram och tillbaka så till slut så kommer det eh, av ett rent sammanträffande råka bli någonting på ett annat språk. Jag kontaktade en eh, matematikprofessor, eller rättare sagt en professor i matematisk statistik som heter Ola Hörsel, för att ta reda på vad den faktiska sannolikheten är att någon rent slumpmässigt råkar tala ett annat språk medan de talar i tungor. Och då är exempel som jag bad honom utgå från var det här som jag nämnde tidigare som skedde i Stockholms bönehus. När Frans hade sagt ”Jag är livets bröd och Gud universums kung” på ren finska. Och jag frågade Ola om man utgår från att det finns i och så många vokalljud och så så många konsonantljud som en människa kan göra. Vad är sannolikheten att de här meningarna sägs på ett begripligt språk, på finska, när en person talar i tungor? Och vi, vi såg till att vara rätt så generösa. Vi, vi förenklade mängden vokaler till åtta och mängden konsonanter till 14. I själva verket finns det många fler ljud än så, men, men utifrån att, att man kan lätt liksom dra slutsatsen att okej, okay, sh och ch är ganska liknande varandra, så då betraktar man det som ett och, ett och samma ljud och så vidare. Så, så bad jag Ola ta reda på vad som är sannolikheten att det av en ren slump blir så att någon säger Jesus är Livets bröd och Gud är kung när han talar i tungor. Och Ola behövde skriva ett eget datorprogram för att få det här svaret, för det var flera faktorer man fick ta hänsyn till. Till exempel det är det väldigt osannolikt att man säger liksom fyra vokaler i rad eller fem konsonanter i rad. Så vi behövde ta hänsyn till det och också hänsyn till ja men, hur många ord är det rimligt att anta att en person säger när de talar i tunger och hur många gånger kan vi anta att de talar i tunger under ett liv och så vidare. Så med alla dessa faktorer inräknade så kom Ole hörser fram till att sannolikheten att dessa två väldigt korta meningar sägs av en slump när man talar det tungare är en på 88 nontiljarder. Och en nontiljard, för er som inte vet det, det är en siffra som har 57 nollor efter sig. Det är ett ofantligt stort tal. <laughs> Sannolikheten att jag blir träffad av en satellit som faller från rymden om fem sekunder och döda mig är miljarders miljarder gånger större än att fransktalade finska på Stockholms bönehus. Och tur var väl det för jag blev inte träffad av en satellit. <laughs> Så ni förstår att det här handlar om enormt osannolika förhållanden. Och då vill jag bara prata om två korta meningar. När det gäller den väldigt långa mening som Birger och Marianne hörde i Jordanien, när den jordanska mannen förmedlar det här budskapet om att det kommer en eld över Sverige, då så handlar det om extremt osannolika händelser. Att då, då hamnar man liksom långt bortom vad som kan vara rimligt att anta är ett resultat av slumpen. För att inte tala om när Amy predikar under två timmar. <laughs> och jag har fler exempel i boken när en, en snubbe talar kinesiska i 30 minuter. Jag har exempel på hur eh, en eh, man som, som eh, eh, var luthersk pastor i Kalifornien talade i tunger och det visade sig vara ett budskap på arameiska som språkforskare sen kunde uttyda som en, en hyllningssång, en lovsång till Jesus på gammal arameiska. Och där handlar det om att, att den, den var en hel boksida lång. Så det här handlar om fenomen som inte kan bortförklaras med. Ja, men rent slumpmässigt så kommer det här att hända. Så vad ska man då landa i som skeptiker? Om allt inte kan skyllas på lögn eller slumpen, vad, vad beror det här fenomenet på? Det är inte jättemånga som har svar på det. Ganska många skeptiker nöjer sig med bara att bara säga att ah, det är bara lögnhalsar eller att ah, det är bara slumpen. Och, och, och går inte steget längre och tänker men om det inte liksom helt och hållet kan skyllas på detta, vad ska vi säga att det här är? Det jag har funnit är att vissa har argumenterat för att det här handlar om att människors undermedvetna kan ett annat språk. Och det är det som ploppar fram när människor talar i tunga. Det kan förstås inte förklara alla fall, det kan inte förklara varför folk hör jom och peul och så vidare när Jonas predikar på engelska. Men det är liksom en teori som jag har sett användas av flera skeptiker. Att ens undermedvetna har lärt sig ett språk och så liksom finns det djupt inne i järnbalken någonstans och kommer plötsligt fram när man talar i tunga för att man på något sätt aktiverar det där. Det finns inte riktigt något vetenskapligt stöd för det här. Det finns exempel på när människor som kommer från ett land under barndomen har hört ett språk, sen i vuxen ålder inte längre kan det språket, men hamnar liksom i en sån kontext igen eller till och med drabbas av någon form av psykisk sjukdom och plötsligt kommer barnspråket fram. Det har man faktiskt sett. Det är förstås väldigt ovanligt och det kräver just en väldigt tydlig kontext av att man under sin barndom har varit exponerad för ett annat språk. När det gäller människor som inte alls har varit exponerade någonsin för ett annat språk, så som Manjo i Sri Lanka som inte hade varit i Sverige eller pratat svenska med svenskar. Han har ju haft liten kontakt med svenskarna som stöttar hans missionsbas, men de pratade ju engelska med varandra så kan man inte skylla på att det här är någon slags barndomsupplevelse som det omedvetna har eh, liksom behållit i förvar. Jag har till och med stött på teorin att det här skulle handla om eh, genetiska minnen, att ens förfäder kunde ett annat språk och att det är det som kommer fram. Men då är vi inne på riktig science fiction. Det finns det inget som helst vetenskapligt stöd för att liksom jag skulle minnas hur eh, gammalsamiska lät eller något sånt där va? Utan då är man liksom snarare inne på eh, handlingen i tv-spelseriens Assassin's Creed som bygger mycket på idén om genetiska minnen och det är inte något som finns på riktigt utan det är någonting som, som eh, är ren science fiction helt enkelt. Så jag tror ju att eh, mirakler verkligen sker, att vi kan dokumentera dem och att de säger något fantastiskt om Gud. Eh, och genom den här presentationen har jag försökt belysa det. Det säger någonting om att Gud är otroligt mäktig, ofattbart mäktig. Paulus skriver i filippa 4, allt förmår jag honom se med kraft. Och det är ord som verkligen har tyngd när man tänker på hur många fantastiska mirakler Paulus fick uppleva under sitt liv som Gud gjorde genom honom, inklusive dessa språkmirakler. Gud är kärleksfull, är också någonting som tydligt framkommer genom de här språkmiraklerna, en stor omsorg om oss. Precis som Jesus har och hade när han gick omkring och botade människor och förkunnade om Guds rike och förmedlade Guds ord till människor. Det är någonting som man gör i kärlek för att han känner stort medlidande med människor. Vi har sett hur de här språkmiraklerna stärker mission och evangelisation. I apostlagärningarna 14 så står det Gud bekräftar sitt nåderika ord genom att låta tecken under ske genom apostlarnas händer. Så mirakler är någonting som kan främja evangeliet och göra att människor kommer till tro. Och sen är det förstås också någonting som överbryggar gränser. Och det här är något som jag verkligen känner att vi har stort behov av idag. Språkmiraklerna vittnar om att Gud inte är svensk, han är inte hebre, han är inte amerikan eller polack. Gud står över våra gränser och han vill att alla människor av alla folk och stammar och språk ska lära känna honom. Paulus skriver i Efesierbrevet 2, Gud är vår frid han som har gjort dem två till ett och rivit skiljemuren. Genom honom har vi båda i en och samma ande tillträde till Fadern. Och det här är så tydligt pingstens budskap, att enas över gränserna. Att inte se skillnader och, och strida och bråka om olikheter, utan att finna varandra, komma samman och lära känna Gud mitt i det. Och det är någonting som vår värld desperat <röks> behöver nu. Så det är en sån uppmuntran att få se hur de här språkmiraklerna överbryggar gränser och hjälper människor att förstå varandra. Vi ser också en stor omsorg om de utsatta och svaga som Gud uttrycker när han gör mirakler för människor. Det står i Apostlagärningarna 2 att inte bara massa under och tecken skedde i den första församlingen utan de började sälja sina egen, de, egendomar och ägodelar och dela ut till alla efter vars och ens behov. Och allt det här beskrivs som resultatet av den heliga Andes på grund av att Anden verkar så upplever vi både stora mirakler och vi utjämnar ekonomiska klyftor och hjälper någon som är i nöd. Vilket också är otroligt aktuellt och något som världen har ett stort behov av. Och sen så visar det också att Gud är värdig vår tillbedjan. Att de här miraklerna vittnar om vilken kraft och kärlek och storhet som finns i vår gud. Och det är en gud som ber med oss. Så som sagt, jag vill inte på något sätt argumentera för att tungotal som en, en bönegåva, som ett bönespråk, är något dåligt. Jag använder det själv så. Utan det här är någonting som berikar vårt liv både i bön och i att förmedla evangeliet till människor och få uppleva sådana fantastiska språkmirakler givet att vi vågar tala i tunger när andra människor hör. Och det är ju någonting av, av det som jag verkligen har liksom tagit till mig när jag har eh, läst om det här. Att eh, jag har blivit mer uppmuntrad att tala i tungor eh, inom hörhåll för andra. Jag tror fortfarande att det finns en, en klokhet i det Paulus skriver att inte eh, ge intrycket av att man är galen. Men samtidigt så ska vi inte heller ta Paulus råd som ju var till en väldigt brusten och trasig församling som någon allmän universell regel för alla tider. Utan jag tror att det finns tillfällen när vi gott kan tala i tunger offentligt i Guds sammanhang eller i andra sammanhang med människor här, För att uppenbarligen utifrån de här vittnesbörden så sker det då att Gud förmedlar någonting genom det tunga talet. Så det i sig är inget farligt, det kan vara något gott. Om man inte känner att man vill tala i tungor, om man känner sig bränd på tungotal utifrån ett osundt sammanhang så tror inte jag att Gud liksom vill forcera det över en. Jag tror inte att liksom man är en dålig kristen om man inte talar i tungor. Det finns ju uppenbarligen ett sår om man har blivit bränd av ett sammanhang som behöver bearbetas, inte bara på det här området, utan på många områden. Så det är naturligtvis viktigt och bra att få själavård och vägledning genom det för att kunna ta sig vidare. Och när man har känt sig besviken och bränd på ett församlingssammanhang som har varit väldigt karismatiskt. Så tänker jag att det inte beror på karismatiken i sig för den heliga ande är alltid god. Utan det handlar om att människor eh, i sin fallenhet har, har missbrukat något gott som Gud har gett. Eh, och det är någonting som jag tror att Gud kan ge en upprättelse i. Är tungotalet till för alla? Jag tänker att tungotalet är den heliga andes. Det är en andens nådegåva och anden i sin nåd kan ge den till precis vem som helst, var som helst, när som helst. Jag ser det inte riktigt som att tungotalet är något som vissa personer äger och andra inte. Utan det här är någonting som den helige ande vill ge. Och när Petrus förklarar för församlingen eller för folksamlingen i Jerusalem vad det är som händer när de blir ställda av, av att se hur galileerna talar möjliga språk så citerar han profeten Joel. Som talar om att i den sista tiden så kommer min ande utgjutas över alla människor och alla mina söner och döttrar ska profetera. Och jag tror att för Petrus så är begreppet profetera väldigt brett. Joel nämner inte tungotal explicit men det är det Petrus pekar på som förklaring till det tungotal som man upplever. Och som en del av det profetiska, som en del av att höra Guds röst, förmedla Guds budskap till andra. Så tror jag definitivt att det är någonting för alla. Det kan se olika ut, det kan vara olika om det tar sig exakta liksom, tungotalsformer eller andra. Men jag tror Gud vill ha en profetisk kyrka. Där vi alla med olika färdigheter, olika erfarenheter kan få uppleva någonting. Jag tror inte att tungotalet är beviset för andedopet som det ibland har hävdats att det skulle vara liksom kronjuvelen bland andens nådegåvor. Det ser jag inte riktigt något bibelstöd för. Men däremot så tror jag på att Gud vill göra alla sina gåvor tillgänglig för hela kyrkan och att det är någonting som han kan både ge och ta tillbaka och förmedla vidare till andra och använda en för att vara en välsignelse för andra på massa kreativa sätt. Jag ser det inte som att vi äger nådegåvorna utan vi får dem till del, vi får dem till lån så att säga. Och den heliga ande som Paulus skriver ger sina gåvor precis som han vill. Och vi får vara glada och tacksamma för hur Gud använder oss. Det var det jag hade att dela med mig till er. Jag hade som sagt önskat att jag kunde vara på plats. Men jag hoppas att det här ska få vara ett eh, fint substitut för det jag hade tänkt dela med mig av. Och vill ni läsa på mer om både språkmirakler och de dokumenterade helanden som jag samlat ihop så finns det mycket resurser på dokumenterademirakler.se. Förutom artiklar och utdrag från boken så kan ni också hitta en podcast där jag intervjuar människor som har upplevt mirakler och lite annat smått och gott också. Så välkomna att surfa in där när ni har möjlighet. Och jag vill önska er en riktigt god advent och god jul framöver och Guds rika välsignelser över er och era liv. Allt gott, hej då!